Tjena alla legendarer och välkomna till ännu en video på kanalen. Och hörni, idag är det dags för ännu en liten läcker FIFA-video. Jag måste faktiskt säga, jag sitter här själv, flyttat tillbaka här in till mitt egna rum. Ni har sett att vi har suttit på lite så här märkliga ställen i de senaste videorna. Jag satt ner i källaren och plötsligt spelade in, och så spelade vi in där ute också liksom. Och det var förresten rätt många som ändå röstade, för vi gjorde en sån liten röstning där i förra videon och sa, vad tycker ni att vi ska spela in helt enkelt? Och tror jag det var typ så 66% som tyckte att vi skulle spela in Weekend League Rewards och så där ute. Så vem vet, vi kanske fortsätter med det då, om ni tycker att det är läckert liksom. Men nu sitter jag i alla fall här inne igen och jag ska öppna lite packs här idag faktiskt. Jag har samlat ihop packs genom lite SBCs och sen har det kommit nya liksom målsättningar, kan man väl kalla det då, som EA har gett ut. Där man då får bättre packs och bättre röda player picks för att få fler vinster i Weekend League liksom. Och jag brukar ju ändå få sådär 24 vinster, och det är det bästa då man kan få. Då får man två stycken, man får välja på två spelare som båda är 88 plus. Så den hoppas jag att jag kan nå då. 18 vinster kommer jag ju klara, och jag faktiskt är redan klarat 10 vinster. Jag går just nu 10-2 i Weekend League. Så vi ska väl gå in här på FIFA. Men innan det så får ni inte glömma bort att prenumerera på kanalen och gilla videon. Så kanske ni kan få en shoutout, precis som Ludvig Persson som får videons första shoutout här. Och han har ju då lämnat en fin kommentar och prenumererat och så på kanalen liksom. Så gör som Ludvig, prenumerera, det hjälper oss väldigt mycket liksom. Vi blir väldigt taggade på att spela in videos då. Men nu tycker jag vi hoppar in på FIFA och ser vilka packs jag har här då. Och vi har ju då först här, vi ser att det står hämta dina kort här. Och vi kan gå in och klicka oss vidare här, och då ser ni att det är en av fem FUT Champions-spelare, så vi kan alltså få välja på fem röda spelare här. Det kan vara från vilket Team Heroic som helst, så det finns väldigt många spelare, väldigt många bra spelare, väldigt många kassaspelare. Mitt hår är lite kaos nu förresten, jag har precis duschat, hände på mina läckra TFK-tröjan liksom, måste ju representera Täby lite här. Vi lirar inte så mycket längre faktiskt, just mitt lag. Vi har kört så här futsal under vintern och så, men vi får se om det blir något till nästa säsong liksom. Det är inte så många grabbar kvar nu i laget liksom. Men ja, vi får se lite hur det blir där helt enkelt. Men jag ska inte babbla för mycket om det nu. Men jag tänker att vi går ändå in här på truppbyggarutmaningar. För jag har en SBC som jag håller på med just nu, som jag inte riktigt har klarat av här än. Ska se vad den är, den är längst bak här. Jag har FUT Champions Premium uppgradering. Så här har vi gjort typ redan 3-4 stycken på FIFA 20 tror jag. Har inte fått något alls bra. Det bästa har väl varit typ 87 rated spelare, såhär Pjanic typ, vilket inte alls nice. Men det är i alla fall det här laget jag ska lämna in nu, tänker jag. Och det är inte riktigt någon spelare utav, som jag använder direkt. Så vi bara lämnar in det här. Och så kommer vi få det här valet, där vi alltså välja på tre spelare som är alla är 86 plus då. Och jag vet inte, jag får se förresten liksom hur lång den här videon blir och så. Men jag tänker att jag tror vi sparar de andra packsen, den här för 18 vinster och 24 vinster, till en annan video helt enkelt. Men jag börjar med den här 86 plus. Kom igen nu, EA. Coutinho, alltså jag blir ändå glad för det där. För det där är det bästa playerpicken vi har fått i de här 86 plus. Vi bara fått 86 ratade. Ja, vi tar ju Coutinho här såklart. Ändå 89 ratade, det är ändå hyfsat måste jag faktiskt säga. Och sen har vi en av femmar. Här kan vi få verkligen vad som helst. Så vi bara hoppas på det bästa. Kom igen. Ja, okej ändå. Varann alltså. Det där är jag faktiskt nöjd med. Alltså, det här kunde varit mycket, mycket värre. 86 rated varann, jag vet inte, har han ens någon bättre version? Jag tror knappt det, nu kan jag säga fel här, men jag vet inte riktigt om han kan gå in i mitt lag här nu, men vi tar i alla fall Varane. Bra player picks där faktiskt, det måste jag ändå säga, jag är faktiskt riktigt nöjd med de där. Varane skulle ju kunna gå in istället för typ Piqué eller Militao om jag skulle vilja testa det liksom, så jag kanske testar honom med någon match här. Men sen har vi ju 7 paket där i butiken också. Och här har vi alltså lite blandade pack liksom. Det är ju lite 25k-packs, det är lite 35k-packs, något 55k-pack tror jag det här är väl det va. Och ja, men det är bara att hugga in helt enkelt, känner jag liksom. Och så hoppas vi får något läckert här liksom. Det här blir ändå som en liten bonusvideo, en liten trevlig söndagsvideo jag tror. Jag spelar in det på lördag eftermiddagen. Så jag hoppas kunna redigera klart den då till söndagmorgonen där. Så hoppas ni har haft en läcker helg liksom. Jag har haft en ganska soft helg ändå. Jag vet inte om jag nämnde det, men jag har spelat liksom 12 matcher i Weekend League. Vunnit 10 av dem då, så det ändå är ett standard start liksom för mig helt enkelt. Brukar väl gå ungefär så liksom i början så där. Jag torskar faktiskt
jag vet inte om jag ska, jo men jag kan nämna det. Jag torskade faktiskt på straffar. När jag gick 9-1 så torskade jag på straffar. Så gick ner alltså till 9-2 och så körde jag en match till igår. För jag ville ju ha det här packet då, så att jag kunde öppna det sen idag. Och ja, men då fick jag ändå min 10:e vinst. Jag fick en rage quit där till slut liksom. Så ja, med 2 förluster, lite surt där. Jag har ju gått 15-0 och så förut. Men ja, det är inte varje helg det går så bra liksom. Vi ska se här, vi tar megapaket känner jag. Men jag spelade faktiskt Weekend League med samma lag som jag spelade med förra helgen. Jag tyckte jag hade inte riktigt råd att uppgradera någon av spelarna. Ingen walkout där. Men så spelar bara kvar med samma lag helt enkelt. SCN och Militao som jag inte nämnde där i Weekend League recapen som ni kan se där uppe. Jag nämnde ju egentligen, jag snackade inte så mycket om mitt lag där. Men de är i alla fall nyförvärv då i laget. Och tycker ändå har varit rätt bra faktiskt. Så jag behåller dem liksom. Här får vi ett sånt här nytt kort. Ja, Cicolini. De går ju för jättemycket, ja, verkligen. Jag tror jag packade typ 3 stycken sådana i samma pack igår faktiskt. Brasilien, mittback och det är ju faktiskt Miranda, va? Ja. Aj, aj, aj. Och sen så har vi ju 3 packs kvar här då. Så vi bara fortsätter pumpa på egentligen. Jag får se, jag kanske ändå kör någon Weekend League-match den här videon också. Jag får se lite här hur lång den blir liksom. Jag har ändå inte spelat en jättelång tid än så länge. Så liksom så här live Weekend League har jag aldrig riktigt sett. Jag brukar ju klippa in lite här live-reaktioner och så under Weekend League recapsen liksom. Men jag har aldrig sett så här live när jag sitter med facecam liksom och lirar Weekend League. Så det kanske blir. Ja, men det här är typ ändå det bästa packet nu nästan. Sällsynt megapaket, 55k-pack är det väl. Jo, men det är det väl. Så jag öppnar det här, kom igen. Där fick jag från, kan det varit Marky Matchups eller det var någon SBC ifall jag fick det härifrån. Kom igen. Nej. Men vi får ändå en liten fin man of the match faktiskt. Almiron från Newcastle. Ser ändå ut som ett hyfsat kort alltså, men det blir ju lugnt en spelare vi säljer. Ja, eller inte. Vi kan inte ens sälja honom här såg jag nu, ja. Men ja, vi skickar väl honom till klubben då. Men jag tänker ändå att vi lirar faktiskt en match i Weekend League här nu. Den här videon blir nog ändå rätt kort liksom. Jag tänker att vi lägger in en liten match här i Weekend League. Här har vi alltså laget då, som vi ställer upp med. Och 8 truppkonditioner, alltså det är inte illa faktiskt. Men ja, då hoppar vi in i matchen. Okej, då kör vi då. Det här är alltså laget det kommer upp mot Van Dijk. Rätt bra lag ändå faktiskt. Rätt många läckra kort. Jag förresten hör lurar på mig också. Jag brukar alltid ha de här när jag lirar nämligen. Så ja, det fick bli det idag också. Nej! Vilken jäkla chans, boys, direkt. Vad gör motståndaren? Ser ni, eller? Han bara slutar lira och sen när jag började komma närmare och närmare, då gick han på. Men 1-0, vi tar det med Mané, alltså. Jag vet inte satan vad han gör det. Ni såg, han bara stod helt still och så plötsligt började han springa när jag kom närmare och närmare, liksom. Och om ni förresten undrar vad jag lyssnar på, liksom, när jag brukar spela matcherna, så är det faktiskt bara ljudet från kommentatorerna. Det är det som brukar få mig att fokusera bäst liksom. Så är det med det. Ingen musik eller så. Ibland kör jag med musik, men det brukar ofta få mig rätt ofokuserad slut liksom, så det brukar jag stänga av den. Shit. 1-1. Där fokuserar jag inte riktigt, där babblar jag medans, men ja. Det är rätt dåligt skott alltså, kom igen. Ej! Herregud. Kom igen, Neymar. Herregud. Så ja! Kom igen. Fin pasta faktiskt in i banan till Neymar och Neymar bara lägger in den öppen kasse egentligen, alltså tror jag. Jag känner ändå att vi har en bra chans i den här matchen faktiskt. Han är inte den bästa liksom, men ja, vi jobbar på, ja. Så ja, Neymar. Där har vi den. 3-1 och där har vi även rage quitten. Alltså det blir en rätt stabil vinst ändå. Jag tror av hörlurarna nu. Alltså jag har nog snackat rätt högt egentligen när jag har de där hörlurarna. Man hör inte riktigt vad man säger faktiskt. Men 3-1. Hoppas vi inte får någon himla DC här nu. Det verkar ladda väldigt länge. Nej, men där hoppar vi i alla fall över där. Nej, men jag har inte fått någon DC i år. Så det kommer jag jinxa och få i nästa match typ. Men det är väl allt för den här videon egentligen. Det blir alltså en vinst där vi går upp på silver 1 då. 11 vinster alltså. 2 förluster. Så vi hoppas ju på elit den här veckan. Helst 24 vinster då.
så får vi det där i packet, eller den där playerpixeln med två, vi får välja på 288 plus ratade spelare liksom. Så det packet kommer ni antagligen få se nästa video om ni gör nu får 24 vinster, eller så blir nästa video detta en Weekend League recap. Men vi ses i alla fall i nästa video. Jag hoppas att ni har gillat den här videon och att ni inte glömmer att prenumerera och gilla för en chans att få veckans shoutout. Eller just det, jag ska ta veckans andra shoutout också lite snabbt. Ja, men veckans andra shoutout går till Edvino Bandino som lämnar en fin liten kommentar där som gör som Edvin om ni vill ha en shoutout helt enkelt. Men det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Så ses vi i nästa video. Så tja då!